Random start. Riders ready. Watch the gate. Och det ser ut som Jesper Vakander har tagit täten strax före Linus Wahlroth. Det är ett samlat fält än så länge. Jesper, Linus, Walter, sen har vi Ida på en fjärde plats. Vi får se om det kan ändras någonting i sista kurvan. Det är ända in i mål, det är lite tajt. Bra kämpat. Här hade alla cyklister i mål.